Här så ska jag bestämma vinkeln x och y, och jag har gjort en liten skiss på den här figuren. Och det här då är vinkeln x, den har jag här uppe. Och här har jag en vinkel som är 74 grader. Och här nere har jag vinkeln y. Den här längden och den där längden är lika lång eftersom båda två är radier i den här stora blå cirkeln. Så jag har en likbent triangel, och i en likbent triangel där är basvinklarna. Så den här vinkeln och den här vinkeln är lika stor, så den där vinkeln är också y då. Så då får jag att jag kan byta färg så jag inte skriver med rött här. Jag får då att två stycken y adderat med 74 är lika med 180. Och då kan jag ju räkna ut vad y är. Jag får då att två stycken y är detsamma som 180 subtraherat med 74. Det här blir 106 grader. Så två stycken y är lika med 106 grader. Dividerar med 2 så får jag att y är lika med 53 grader på det där sättet. Den här vinkeln x då, jag kan skriva här då x är randvinkel till vinkeln som är 74 grader. Alltså så måste x vara detsamma som 74 genom 2. Och 74 genom 2, det är 37 grader. Så.